Katla. Ja. Vad gör du? Inte. Är det käckt med stor jäntesäng? Kan du visa mamma hur du hoppar upp i sängen det? Ja. Jag går upp i sängen då. Det är bra nu. Det är bra nu, Katla. Nu kan du gå upp i sängen. Nej. Det är inte nu. Vad är det som är fel då? Det går bra.